Nej. Alltså förra vloggen, den var liksom solig, det var grönt. Liksom området runt mig levde. Förstår ni, här ser allt bara dött ut. Och även jag börjar se död ut. För även i natt har jag inte sovit, om man säger så. John skulle ta natten i natt så jag skulle få lite break. Men jag var ändå så här, alltså kontrollbehov som jag har. Han bara, gå och lägg dig nu i gästrummet så att du får en så här ostörd natt. Men kontrollbehov som jag har kände jag bara, nej jag vill sova bredvid er ändå. Men nej, vi försöker ju öva nu så att hon inte ska äta på nätterna. Så vi försöker dra ner på matandet. Men det gör ju också då att hon blir jättearg när hon inte får sin mat som hon är van att få. Så jag har liksom varit vaken lika mycket som John och Ivy har. Så den här natten, jag vann ingenting på det. Men annars sover hon faktiskt mycket bättre nu. Men just nu att vi bara ska öva på det här, att hon inte ska äta så mycket, det gör att vi har ett problem. Vi har skapat ett problem som vi inte hade. Men vi måste också bli av med det här nu, att hon äter så mycket. Alltså det blir liksom, inte att hon äter så mycket, men att hon äter så ofta. Och typ vid 4 månaders ålder så ska vi ju försöka göra att hon sover och inte äter på nätterna. Det var det BVC sa i alla fall. Så att det är det vi försöker leva efter. Hur som helst, nu ska jag möta Alice. Och Alice sa att hon var här, men hon är inte här. Jag ser henne inte ens med blotta ögat. Nu ringer vi henne. Jag tänkte bara kolla, vart är du? För jag ser inte dig. Jaha, men jag trodde eftersom du sa Ica så gick jag till Birgasgatan. Ja, vi har gått om varandra. För jag har 2 ingångar nämligen. Så att hon var vid andra ingången. Och jag gick till andra. Men skitsamma. Jag ska nämligen möta upp Alice nu. För jag skrev till henne lite spontant. Jag bara, du, ska vi ta en morgonpromis till Lillebrors bageri och köpa färsbröd? Hon bara, 100% ja. Så det ska vi göra. Jag har faktiskt inget barn med mig. Vilket är som vanligt väldigt konstigt. Men hon skulle precis sova middag, så John är hemma med henne, för det är faktiskt lördag idag. Och idag händer stora ting, kan jag säga. För idag ska vi klä granen. Eller jag ska väl klä granen. John har liksom mot alla odds gått med på att jag ska få klä granen så här tidigt i år. Jag vet, det är inte ens tidigt. Jag tycker verkligen inte det, men han tycker ju att man får inte klä den innan december. Nej, men bullshit känner jag då. Herregud, om vi nu ska ha den här jävla granen och släppa upp den varje jävla år från förrådet, då ska den för fan vara värt mördan. Då ska vi för fan få ha den där ett tag, inte bara en vecka. Ovärt. Ja, skitsamma, vet ni vad? Nu möter vi upp Alice och så går vi mot Lillebrors bageri. Fy fan, vad trevligt. Åh. Nej, men där är hon. Hej Alice. Jag har pyjamasbyxor på mig. Underbart. Men du är ändå lite varmare outfit. Jag vet, men varför jag har ficklampa på? Säkert inte ha det. Nej, jag har nog ingen. Det måste jag köpa. Och du? Och, ja, men du har också tunna pyjamasbyxor. Vi har varit i Marbella, hjärtat. Jag har varit i Marbella. Kom nu. Jag har flera lager här. Ja, det ser jag. Ser. Nej, det är lugnt. Hej, älskling. Ja, nu säger Alice att vi plötsligt ska stanna utanför det här stora bageriet. Det är inte så jävla stort om jag får vara ärlig. Men gud, alltså. Jaha. Göteborgshumor. Ja, Göteborgshumor. Men då tänkte jag, vi köper en vaniljbulle och så kan vi jämföra den här med Lillebror och se vilken som blir bäst. Ska du ta upp din kamera nu? Jag säger samma sak bara. Ja? Ah? Då går jag in. Ska jag vänta? Ja. Nu står vi som 2 fån. Men ja, vi står som 2 töntar. Men vi är i alla fall utanför stora bageriet och vi har aldrig varit här inne innan. Nej, och nu ska vi in och kolla vilken vaniljbulle som är bäst. Jag ska inte prata, min mun är helt kall, så jag är helt stel. Och jag måste ha kaffe. Nu går vi in och kollar. Oj, nej, det är ju äppelkräm i, då kan vi inte jämföra. Vad är din bästa? Jag skulle säga tebirkor. Eller någonting med saffran, typ toska. Den ser också helt otrolig ut. Jag tror jag sett den. Den där ser helt galen ut, är det balmofrö på? Ja. Är det, är det en macka med ägg utan kaviar? Ja, det är ostkräm. Oj, nu gillar jag dig. Oj, vad gott. Ja, då vet du vad jag gör bra. Ja, nu snackar vi. Det säger jag, Alice. Kolla, en äggmacka utan kaviar. Du gillar ju dock kaviar, men jag gör ju det. What's the point? Ah, fan. Men, så Alice, vad trevligt. Nu är jag en helt annan person. Nu klarar jag av dig. Nej. Nej, jag skojar, det var hårt. Gud, det var verkligen, du säger att hon var hård i podden, vill jag bara säga. Nej, men... som sa att du var osexig. Och du säger att du inte klarar av mig. Nej, men jag menar ju inte så. Jag menar bara, jag klarar av att prata nu. För att innan hade jag inget kaffe. Du vet vad, det går both ways. Ja, alltså Alice la ner sina bullar som hon köpte nu i en påse. Vi äter en fralla från Lillebrors. Ska vi inte köpa hem frallan och bjuda våra partners?
kan väl äta en och sen ta med, ja, så vet de inte att man äter två. Ja. Jag tänkte jag köper fyra. Så en nu, en sen och så två till Amani. Jag vill egentligen köpa en plain för jag vill koka ett ägg i den. Jag blev så inspirerad av stora bageriet. Men av stora bageriet som inte hade kaviar i, de hade ostkräm. Tycker vi nästa promenad, när vi inte har sittat innan på lillebror, då tar vi stora bageriet. Då sätter vi oss där, för jag tror att de hade granola och sånt som jag gjorde. Mm. Jag är 100% med på den grejen. Då längtar jag till det. Men nu mot lillebror. Den är, alltså den det här är, var det sjukaste. Den är helt varm och krämig. Oh my fucking god. Mm. Oh my fucking god, vad god den var. Vi får betalt, vet du, för att stå utanför lillebrors för att säga till alla andra bara, oh my god, det här var det godaste jag ätit. Mm. Oj. Det här var det sjukaste. Kan ni bara kolla. Den är helt krämig och god. Det är som att den är, alltså, knappt gräddad. Nej, men den är liksom sättet. Nästan så här karamelliserad. Förstår du lite vad jag menar då? Mm. Kolla den här biten. Åh, oh, herregud. Det här är den godaste saffranspunnen jag har ätit ever, tror jag. Åh, oh, herregud. Det kan ha att göra med att den är precis nygräddad. I don't know. Men det här var det sjukaste. Alltså, kolla, man blir helt såhär flottig om händerna för att det är så mycket smör. Ska man hälla på servett, eller? Typ. Hallelujah, Alice. Mm. Okej, hörni, äntligen har jag igen ett betalt samarbete tillsammans med Desenio. Och hör och häpna nu, för min kod Klara55 ger er just nu 55% rabatt på posters och även 10% på ramar. Och är det någonting som är väldigt enkelt att fixa hemma så är det just att byta ut sina posters. Och det gör så en jävla stor skillnad för hemmet. Man har inte råd hela tiden att renovera och måla om och hela den grejen, utan det här är enkel lösning. Och med min kod nu, alltså Klara55, får ni alltså 55% rabatt just nu. Min kod gäller till den 4 december, så passa på nu och unna er någonting. Och vet ni vad? Kanske en perfekt julklapp också. Men alltså, hur visste ni att jag skulle in här? Alltså, för att jag tänkte ju bara så här. Ni vet hur mycket jag älskar min tavla som är här. Och jag säger inte att jag kommer byta ut den, det säger inte jag. Den är kanske inte lika, som sagt, vårig och härlig i färgerna. Men jag tyckte att den var jättefin faktiskt. Så jag tror att den kommer passa väldigt, väldigt bra här. Just idag har vi faktiskt blåa sängkläder. Från och med nu kommer vi nog köra mest på vita, så att det passar ihop med helheten. Men låt oss se hur det ser ut. Och det är med stor sorg som jag meddelar, som sagt, att våren och sommaren är slut. Och med det sagt så är det snipp snapp slut även för dig. Det enda jag inser nu, det är att jag har en annan träram nu. Jag trodde faktiskt att jag valde den här ljusa. Vi får se hur den här funkar, men jag tror nästan att den här som jag har valt nu kommer funka bättre till... Nej, tänk så att den kanske funkar bättre till Ivy säng, men kan vara att den blev lite för mörk. I så fall får jag bara byta ramen. Men också en träram. Låt oss se nu hur det ser ut med den nya. Alltså, jag måste säga att jag gillar det. Jag gillar det. Låt oss se lite längre ifrån. Låt oss se lite längre ifrån. Jag blir dock distraherad av att sängkläderna är blå. Så vi gör så här. Slänger på det. Gör så. Låt oss ta en titt nu. Nej, men alltså. Nu måste jag säga att jag gillar det. Jag tycker att det här blev jättefint. Men älskling. Eller John. Från och med nu så blir det bara vita sängkläder, okej? Okay? Precis. Han sa va. Men det betyder ja. Precis. För det är ju ändå jag som byter sängkläderna, så jag vet inte varför jag frågar efter hans godkännande. Nu går vi vidare till kontoret, för jag har två till tavlor att gå igenom er. Så kom. Och över kontoret så har jag tänkt lite som i samma tema som jag visade sist. Det här blåvita. Jag ska visa er tydligare snart. Men till den, för ovanlighetens skull, kommer jag faktiskt ha en vit ram. Jag vet att jag älskar träramar.
Men just till den här postern så tyckte jag det var väldigt, väldigt fint och fräscht med en vit ram. Så vi sätter ihop det här och så kollar vi hur det ser ut. John, du vet att det är du som kommer få nu en ny tavla till ditt rum. Du har inte varit med och valt den, men jag lovar dig att det kommer vara fint. För det är ju, jag sa ju kontor, men det är ju mera Johns rum. Och det andra rummet är precis så det där vi satt upp tavlan i. Det är mitt rum. Så vi är ju mest, vi är ju sambos, men vi är liksom typ särbos. Eftersom jag är så snäll som jag är så har jag då fixat en tavla till ditt kontor. Men eftersom jag också är så snäll och omtänksam som jag är, så tänker jag vi ska inte spika i din vägg, utan jag och jag fixat klisterlappar vi ska sätta upp med. Men eftersom jag då är så snäll, men jag är inte bäst på allt. Ja precis, det var det du ville. Ja. Nej, jag ville ha din hjälp så alltså, det blir rakt. Kan du hjälpa mig med det? En rak linje här. Mm. Så. Vadå en rak linje? Här, kolla. Så du sätter halva, du menar du går efter kameran på datorn? Där. Den är i mitten. Den är väl på, tycker på, du att datorn är i mitten av det här bordet? 100% att kolla. Alltså som ni hör så kommer inte den här tavlan heller bli rak. Men huvudsaken är att ni får se den nya tavlan, för den är fantastisk. Högre upp! Där kanske! Jag tycker det var jättefint faktiskt. Men du kan ju inte hålla bara med en hand, då blir den ju inte rak nu. Jo, kolla här. Är den där rak verkligen? För jag ser ju inte från ert håll. Jag blir jättenervös nu. Nej, John, den där är jättesnea! Den är rak. Men, nej, den är jättesnea! Men John, nu blir... Jag blir så ledsen, nu blir det ju igen att tavlan blir sned. Det var ju exakt det jag ville undvika. Den är inte sned, så den är bra. Du ser väl att den är sned, Ellen? Men alltså ni två, alltså vänta, vänta. Vart är den sned? Jag tycker att den hänger snett. Eller, jag tycker att den hänger så. Att den där går ju upp mer. Vänta, vänta, vi ska nästan göra så här nu. Bara så att ni ska förstå vart att det här är snett. Ser ni här då? Nej, här. Det här är du som drar ner. Nej, vänta, vänta, kolla. Du drog ner. Här är ett rakt papper. Kom och filma nära, Ellen. Ser ni inte att det här, ser ni inte tydligt här nu under? Men att det går det ner? Rakt, jag håller det ju rakt. Det här är ju ett rakt papper. Mamma, kan du komma in och kolla? Mamma? Vänta. Vi hänger tavlan snett. Du tror att det är den skärmen, tror jag. Nej! Jo, men om du går på, håller väggen, du på med vattenpassion? Om du tittar på väggen här så ser du väl väldigt rakt ut. Jag tror att skärmen där något är sned. Ser du, den är inte sned? Kan du bekräfta? Inte sned. Jo, du ser att den är sned. Du ser ju att den är sned. Jag vill bara säga en grej. Att jag hade rätt. Jag går tillbaka en sving till att vi är bra på olika saker. Exakt. Ge mig en puss. Och nu går vi vidare till köket. För där har jag en annan. Jag har faktiskt två tavlor som jag har tänkt att ha där. Strunt i honom. Det är en fin tavla i alla fall. Sist ut så ska jag faktiskt visa den tavlan jag faktiskt är mest nöjd med. Och det kanske ni tänker såhär, va? Den kanske inte var så rolig. Färgerna är så fina och med den här lite mörka träramen så blev det här bara helt perfekt. För jag har valt nu en ram som är exakt samma färg som färgen på mitt kök här inne. Så det var det jag tyckte var lite fint att fånga upp. Så är ni redo att se favorittavlan? Alltså jag tycker att den här är jätte nice. Så jag älskar som sagt att jag fångade upp träet från köket på ramen. Tyckte jag var jätte nice. Och jag kommer även den här tavlan sätta på bänken här i köket som gjorde sist. För jag tycker att den, det har gjort så fint där helt enkelt. Och det var lite, det var, och det var dags att byta ut den andra så att det blev återigen även i det här rummet lite mer höst. Och sen vill jag bara säga en grej, att min kod ger ju som sagt Klara55, ger ju 55% rabatt på posters och 10% på ramar. En grej som Desenio också har, dock gäller inte min kod på det här, men det är ju canvastavlor. Och jag tycker att det är så nice. Och jag måste bara visa den här, alltså jag blev kär i den här. Den här kommer jag spara nu till våren och sommaren igen, för den här var verkligen så här skönt, somrig, härlig. Snacka om vibe. Men vet ni vad, det här var allt från mig den här gången. Glöm inte koden Klara55 för 55% rabatt på posters och 10% på ramar. Och koden gäller nu till den 4 december. Så skynda, fynda. Fullprovning till att nu är jag tillbaka hemma, som åka upp. Alltså jag är så kall så mina händer är helt stelfrusna. Och det här, nu måste man ha halsduk och mössa, så det här går inte längre.
Fy fan, alltså nu vill jag bara vara hemma idag, fixa mys hemma. Och idag som sagt, sa jag det innan? Men jo, det sa jag ju, att jag ska kräka granen. Så jag tänker nu att vi gör lite mysfrukost, sätter på lite kaffe, väcker Ivy från sin nap. Och sen sätter på lite julmusik och sen börjar fucking myset. Oh, vad kallt det var. Jag vill inte gå ut med idag. Fy fan. Men nu går vi upp och har mysfrukost. Men innan vi gör någonting annat. Hallå, välkommen till en ny jävla vlogg. Hur kunde jag missa det här? Herregud. Så innan jag börjar göra frukost så tänker jag att vi väcker Ivy från näpen. Ammar henne. Sen sätter vi henne i bärsele. Och sen gör vi ordning mysfrukost. Älskling, dags att vakna. Hej mitt hjärta. Hej mammas hjärta. Hej hjärtat. Varför har du, varför pappa lagt en vante här? Varför har ni en vante här älskling? Okej. Istället för stampe. För att hon sover ju med stampen. Men hon får ju bara somna med stampen. Och sen tar vi bort honom. Men nu hade det väl varit lite rörigt vid nattningen kanske. Och då fick hon en vante. Hej. Hon ligger här med nya nappen älskling. Den verkar vara poppis. Vi försöker vänja bort de här gumminapparna. För de är ju egentligen hon för stor för. De ska man ju bara ha när de är jättesmå egentligen. Så vi försöker få in de här. Nu jag tror det här är en sån här bibbsnapp. Ja det är det. Med en sån här körsbär på, du vet. En sån här kula. Det har vi tagit nu. Så hon verkar ju tycka om den. Det är bra. Men vi sätter henne i bärsele och så börjar vi med frukost. Kom till, kom till. Åh, hejsan. Åh, hejsan. Aj, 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 aj. Inte hålla i mammas halsband. Aj, aj, aj. Inte dra i mammas hår. Öringen. Aj, aj, aj. Du är galen, du. Du är galen, du. Du är hungrig nu, älskling. Making spirit bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. We got into a drifting bank, and then we got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Kommer jag. Oj, kolla granen. Nu är inte den klädden, men den här ska kläs idag. Här är mackor till min man. Så, kan vi tända brasan? Sover Ivy för sin andra näp. Vi är mätta och belåtna. John åkte ner till sin barber i sin bil här nere och klippte sig precis.
Så nu tänkte jag sätta på lite julmusik. Alltså jag är så redo nu att komma in i julspirit, kan jag säga. Och som ni såg, nu har vi nya tavlor. Det är så fint här nu. Så att nu tänkte jag, något mer vi behöver. Ja, vi behöver få in julen i det här hemmet. Vi behöver få in lite kärlek i det här hemmet. Precis så. Så jag tänkte att det är dags att klä granen. Eller orkar vi göra det idag? Eller ska vi börja göra pepparkakslandet idag? Vi får se. Jag tänker att vi börjar kanske med pepparkakslandet då. Ska vi göra det? Och sen kanske klä granen imorgon. För imorgon är det söndag och då kan Ian komma. För det är lite tradition att Ian är med. Vi får se. Hinner jag klä granen så gör jag det själv. Nu skiter jag i Ian och jag skiter i John och jag skiter i alla. Om jag vill klä granen så gör jag det. För vet ni varför? För jag bor här. För jag har också rätt till mina känslor. Jag har också rätt till att få kärlek. Precis. Man känner ju lite så som mamma, va? Det är aldrig mina jävla behov. Jag ska alltid tillfredsställa någon annan. Är det inte Ivy så är det John. Är det inte John är det Ian. Är det inte Ian så är det någon annan jävel som behöver mig. Vet du vad? Jag sätter ner foten nu. Jag sätter faktiskt ner foten. Nu är det jag. Jag klär granen idag. Helt ensam. Även om John säger nej. Eller även om Ian blir besviken. Ian är ju ett barn. Det är ju där nu igen. Nu. Alltså jag tror, ärligt talat, tror jag inte Ian bryr sig. Det är mer jag som bryr mig. Men... vi får se. Vi kan börja med pepparkakslandet och blir det tillräckligt med det så blir det det idag. Och så tar vi klägranen i nästa vlogg eller gör vi det utan vlogg. Skitsamma, vad det än blir. Men jag har en fråga till er. Alltså när vi eldar här hemma, som vi har gjort nu på morgonen. Alltså det sticker i mina ögon. Jag vet inte, vad kan det här bero på? Alltså ni som har kakelugnar och vet, vad händer? För det luktar verkligen brasa här inne när man kommer in nu i lägenheten. Det kan lukta ganska starkt så att det liksom svider i ögonen. Och vi har ju öppet spjäll, alltså så att den åker upp liksom. Men vad ska man göra? Är det någonting som är trasigt som jag inte vill ha svar på? Ni får jättegärna säga. Men jag beställer lite från Fedora, så jag beställer lite blommor nu. Och jag har ju alltid som vana att ha såna här blommor på vardagsbordet. Och sen har jag en liten lyxvana att köpa rosor som är på så här extra pris. Ni vet när man kan hitta rosor för typ så här 10 stycken 50 kronor. Då brukar jag kutta ner dem till korta rosor och ha i badrummet. Så vi fixar ordning det och sen går vi in i julspirit. Men först och främst så sätter vi på jullistan. Precis så. John har tagit upp granen och det är ljus i liksom, men den behöver ju kulor så att säga, så att det är det vi ska göra när vi klär den, men ljuset och allt är färdigt i den. Sen ska vi lägga julgransmatta, vi har ett tåg som ska gå runt och sådana saker, men här tänker jag att vi ska bygga upp det här pepparkakslandet. Jag vet inte alls hur jag har tänkt där, jag har liksom bara handlat lite olika saker, ja ni var ju med mig, så vi får nästan packa upp det jag har och sen får vi typ komma fram till en lösning tillsammans. Så det gör vi. Thank you.
Alltså mitt i dekorationen så säger John, han bara kom vi dansa lite salsa, för det ni inte har hört det är att julmusiken har bytts till salsa musik. Så John håller på att lära mig salsa och jag kan ju, alltså jag kan inte röra mig. Alltså det går inte. Det som de här benen vill, det vill inte hjärnan och tvärtom. Det går liksom inte, men give it a try. Un sabor conocido. Me dio mucho más. Jag älskar den, nu fick vi batterier i det och kunde tända det så vart det som ett riktigt litet land. Men jag hinner faktiskt inte klä granen nu för att vi kommer få folk över när som helst. Alltså vi ska ha 12 pers här idag för vi ska ha spelkväll. Så det är lite Johns vänner, deras flickvänner, mina vänner, deras pojkvänner och vi ska ha spelkväll. Och det har vi typ en gång i månaden och då brukar vi köra maffia, vi brukar köra så här, ja men typ vem vet bäst. Med andra ord, ja men typ massa såna här spel. Så det ska vi göra nu. Så nu har jag köpt massa snacks. Så jag tänker att vi gör ordning nu för att de ska komma. Och jag hann inte gå och köpa lösgodis själv. Så jag fick bara beställa det för Dora sån här. Och då blir det alltid äckliga mixer tycker jag. Så vi ska se vad det blev i den här jävla lådan. Tråkiga grejer. Nej. Vad är det här liksom? Alltså förlåt mig, men vem köper de här? Det är liksom fake cola, det tycker jag. Det här, nu snackar vi, men vem fan köper de här? Är det fan? Den som har plockat ihop den här, de tänker säkert så här. Vad har vi mest av? Vad är det som går dåligt? Ja, vi tar det som går sämst. Då plockar vi med det i de här boxarna. För det går inte att göra en retur på de här. Det är exakt så det har blivit här. Men chipsen jag beställde, gjorde jag de här. Du vet, de här rödlök, karamelliserad rödlök som jag snackade skit om. När John valde dem. Men det har blivit en ny favorit. De är jävligt goda. De och parmesanchipsen. De här chipsen. Med gräddfil och lök. Och sen de här cream cheese. Alltså så fucking goda. Men jag tänker jag kan ju spara mina favoriter. De här till lite senare. Och så bjuder vi gästerna på de här. Och nu är lillan väckt. Och gästerna har faktiskt börjat komma. Eller hur Ivy? Ja, så nu ska vi äta sushi. John är och hämtar upp sushi från Lulu. Vi ska duka upp lite sushi och sen blir det alltså spelkväll för hela fucking slanten. Och jag ska fucking vinna.